Du har precis nått av nyheten att Anneli Nordström väljer att avgå. Konstaterat då att hennes förtroende inte räcker till helt enkelt. Och det är en fråga för kommunals medlemmar, och övrigt så har jag som statsminister inga kommentarer till det. Kommer hon att sitta kvar i regeringens analysgrupp för framtidens arbete som hon sitter i tillsammans med Claes Eklund? Analysgruppens arbete kommer att avslutas i mars, så det är väldigt, väldigt kort tid kvar där. Det är Kristina Persson som är ansvarig för de grupperna. Hon sa på presskonferensen att det hade skapat en spänning mellan kommunal och regeringen. Hur ser du på det? Jag tycker inte det finns någon spänning mellan. Jag är väldigt noga med att tycka att vara tydlig över att fackföreningsrörelsen är oerhört viktig för svensk ekonomi. En del av en svensk modell, och där kommunal fortsatt spela en viktig roll.